Välkomna till Södertälje Cupen 2015. Först och främst tack till allihopa som har gjort det här möjligt att vi får vara här. Det är underbart, 40 års jubileum. Av Södertälje Cupen och HFK, det gamla HFK Cupen. En applåd, ja, eller någonting, en liten applåd, någonting. I alla fall, mitt namn är Tony Garabet från fotbollsgemenskapen och vi ska leda er idag här med domarna och de personal från Unga Fritid tillsammans med Södertälje kommuns spelare och visa kärlek. Det här är eran klubb, det här är till er vi gör. Vi är här för att tjäna er och ingenting annat. Taggad till 100. Ja, ska ni vinna? Ja, alla matcher. Vad heter ni? Fotbollsgemenskapen. Ja, FG Power. Ni måste vara snäll och kärlek, okej? Okay? Ja. Vilket lag? Sundala Talang. Hur många mål ska du göra idag? Eller? 2-3. Jag är Raul. Nej, Raul. Jag ska göra 100 mål. Ja, vi visar skriv! Här är vilket mål du gjorde där, ha? Vet du, men... Ja, grymt. Vilket mål. FG Power! Ja, vad härligt, vilken härlig match du gör. Hur känns det att göra mål efter tre ribbor? Hej grabbar, vad heter ert lag? Idioterna. Hör, vad tyckte ni om kuppen? Var det tufft motstånd eller? Ja, vilken superman-räddningar du har gjort. Ja? Vad sägs om jag har fått med dig på film? Hej Martin! Hej, hej! Vad är dina kommentarer efter? Ja du, mina kommentarer att det har gått bra faktiskt idag. Vi tackar alla ungdomar idag. Martin. Fint mål du gjorde, Martin, där. Ha? Vad gjorde du? Vad var det för slags mål? En lob. En lob, häftigt. Jättebra. Vad heter du? Herje. Hej Herje. Vad tycker du har gått idag? Det har gått bra. Vi hade kul. Det var det som var huvudsaken. Du gjorde ett fint mål också, såg jag. Ja. Simon. Simon, ska du coacha det här laget? Varför inte? Vad heter de? Kebab 02. Om ni vinner hela, ska du bjuda dem på kebab då, eller? Alla de ska bjuda mig. Eller hur? De... Hej Sherbel Mirza, välkommen. Tack, vad tycker du om Södertälje Cupen? Ja, det är bra. Ja, det är ganska bra. De är duktiga. Du har spelat den här innan, eller? Ja, det var länge sedan. Det var länge sedan. Flera år sedan. Vad tycker du att den håller igång fortfarande, lever efter 40 år? Det är bra för ungdomarna. Det är en bra turnering. De lär sig. Bra fotboll. Bra. Det är bra att ni arrangerar. Härligt att du tittar förbi också, Sherbel. Måste, det är kul. Det är fotboll. Jag älskar fotboll. Vi önskar dig lycka till i säsongen nu. I år också med Serianiska. Abba, vad snyggt! Nära! Kolla
Paul, vad tycker du om Södertälje-cupen hittills? Straffar grupp 3. Spani, how was you scored goal? Nice. Tell me about the goal. Vänta, vänta, så till hunden du måste visa. Välkommen av Mazda, Mike Chamon. Hur känns det att kolla på små barnen? Det känns att vi var jättedåliga. Vad du, hur många gånger har du spelat Södertälje-cupen slash Hofka-cupen? Tre-fyra gånger. Vann ni någon gång? Vann ni någon gång? Vi var i final en gång. Ja, det var ju fint. Då fick ni silveret då. Har du medaljen kvar? Jag tror inte. هل يقال عاجي؟ Ja, Marcus, hur känns det? Sista matchen du spelade, du var matchens lirare kan jag säga. Skönt, va? Jo, visst. Hur ser du sista matchen du ska spela? All in. Visst. كله طلعوا برا اليوم.
Tjänste bägger avgöra matchen så där på ett. Skönt, ja. Nu Michael, du känns det? Fin gest också. Det var för dig. Sista matchen spelas direkt. Nabi. Nabi, du är duktig. Nej. Var det du som gav skorna till en medspelare? Det var jättesnällt, ju. Hejsan, Roffe. Vad tycker du om turneringen hittills? Väldigt bra. Mycket bra. Vad fint. Jag blir ungdomar. Hej publiken, har ni haft kul i Södertälje-cupen? Ja! Häftigt. Har något att säga pato till publiken? Nej, men jag tycker att det var bra organisation. Alla vi gjorde, allihopa gjorde ett bra jobb. Bra jobb. Domarna och unga fritid och allihopa som har haft en hand i där Södertälje kommun. Det är roligt att ha alla som tar ihop. Och mycket barn och ungdomar, ja. Yes. Det är härligt. Full publikläkter. Tack så mycket. Det är väldigt kul att se så många ungdomar komma hit. Vi har andra aktiviteter ute på fritidsgården också. Vi har bowling exempelvis imorgon. Kom och spela. Det är bara att gå in till närmaste fritidsgård. Och sist men inte minst, vi älskar er allihopa. Tack ska ni ha. Hur gick finalen? Ganska bra, men det går lite sådana. Publik Al-Fadi, har du inte mat i laten? Jag har mat ni har inte tagit ut. Akta Kom igen, ja, kom igen, kämpa nu, det sista två minuter. Vi har Södertälje Cupen är slut för i år. Vi tackar Tony Garabet, fotbollsgemenskapen. Vi tackar Fares, Roffe, alla fritidsledare, alla domare. Och Nancy och George och alla ungdomar som har varit här. Cool. Tack ska ni ha, ett bra sportlov. Jalla, hör upp. Pressmannen, Marcus. Tack så mycket. George. Hur kändes det att ni två gjorde mål och vann finalen? Jag gjorde assisten också, han är bättre. Kändes skönt att ge en assist och göra ett mål. Och det är världens bästa fotbollsspelare. Michael, vad tycker du om motståndarlaget? De var bra. Vad tyckte du om motståndarlaget? Jag tycker de var bra, de var starka och snabba. Var det skönt att göra ett mål sista sekunderna? Absolut, det är alltid skönt att göra mål. Härligt. Grattis till er vinst. Välkomna, en applåd för VG. Här. Jalla, det är en Martin, kör. Varsågod, tränare. Jalla, en segerrop, gubbar, jalla. Hej! Och på andra plats har vi Soldalas talanger. Välkomna. Kärpel Toma också här, som är en fotbollslegend. Ska dela ut priset.
till lagen. Här, Kärby, det betyder mycket för våra barn. Och har du spelat den här gruppen eller aldrig inte? Nästa, dina barn, det räcker. Applåd till Kärby. Ja, varsågod, kom fram. Medaljörer, andra platser, det duktiga, varsågod. Pappa, drulle! Alla grabbar kan få till leende. Det gick ändå. Vad är du här? Tack så mycket. Grattis. Fyra grabbar. Bra jobbat, bra jobbat. Men du kan vinna en till silver och en guld, hur känns det? Det känns perfekt. Vilka möten? Klassiker. Men de är riktigt bra, jag ser fram emot att möta dem. Ser du fram emot några mål från ditt lag? Ja, absolut. Jag tror att Michael Bagi, min favoritspelare, gör mål. Lycka till, lycka tack till. Tack så mycket. Vad är det? Thank you. Tack så mycket. Eller vänta då. Barcelona. Jo, tjena Costa. Jo. Varsågod. Och två bästa gånger. Sen en grupp in tillsammans också med SFK. Kärlek till allihopa. Kolla på kom. Med de åldern. Martin, du syns inte så där. Martin. Men jag måste kolla. Hej, vad heter du? Yahya. Vad tycker du om Södertälje Cupen 2015? Det var bra, men vi spelade bra, men Syrianska, de förtjänade vinna också, så de var bra. Men det var bra faktiskt, det är bra för ungdomarna, de håller sig borta från skiten, så det här var bra. Jag är stolt över Tony Garabet faktiskt. Jag måste ta honom, tack, vi måste ta bild, tack. Hur ser det ut för nästa säsong? Ja, vi fortsätter samma taktik. Samma spelare. Tycker du första dagen avklarat, barnen 02, 03, 04? Det är bra att man gör sånt här för ungdomar, så att ungdomar vet att det finns bra saker man kan göra sig. Att vara ute och förstöra saker sånt, man kan komma och spela fotboll och sånt. Hur känns det också att vara delaktig och leda under dagen då? Hållit koll på siffrorna och målen och tiden. Det känns skönt, alltså det är något man får göra i livet, det är något roligt. Det är inte alltid man får den chansen att göra det. Grabbar, vad tycker ni om kuppen idag, Södertälje kuppen? Alltså, det var en intressant kupp. Hejsan målvakt. Det var 15 minuters match. Ja, ser det. Det är fin puckla också, du får bra pokal. Sen du får en proffskontrakt med Real Madrid. Vem är deras målvakt nu, Real Madrid? Casillas. Istället för Casillas, han har blivit gammal nu, de behöver dig. Tänk du att du ska få säga 1 miljon i veckan. Vad tycker du om turneringen? Hur har du haft turneringen? Det var jättebra, helt okej. Jag vågar inte säga det. Det är bara att vi har förlorat. Vad ska man göra? Det är bara att komma igång nästa år.